Vart ligger landet där man böjer bananerna? Är det samma land där de bor, indianerna? Eller en starsan som svingar i lianerna? Eller vart ligger landet där man böjer bananerna? Jag sitter själv. Funderar lite grann. Jag saknar min bror. Han som alltid kan. Och jag vill ju veta hur saker och ting går till. Om jag vore lika smart som